hoppa över den där. Ska se. Hoppa över den där betongkanten. Ja, nära. Så där. Kan du hålla den så och filma på den? Ja. Nu filmar den. Håll i va? Ja, det behöver inte trycka. Ja, vi får iväg på lite mission idag. Vi har packat fjuling, eltrailer, PV50. Får vi se om vi ska ut på något äventyr. Något skogsäventyr. Jag filmar den, Molly. Ska du se? Ja, den verkar filma. Keps. Bara regna här också. Det är också nice caps. Bara regna såklart. Då man ska hitta på grejer. Men det stoppar inte oss. Hej. Då drar vi. Ja, visst tar du med din sparkcykel då? Jag hade den där. I släpvagn? Jag har inte med. Ja, han har packat den i släpvagn. Nej, du tappar tummen. Jag ser den. Jag ser den. Va? Här, ska jag trolla fram den? Så. Den där lilla rackaren. Kör här. Och så som bort över. Nej, vi kör inte någon backar. Inga backar kör vi. Vad väger den här? Vet inte. Det är ju mycket järn på dem. Jag tror inte de är superlätta ändå. Eller ja, jämfört med en cross är de lätta. Inte trailern. Här har vi en treåring som är lite trött. Ska du köra PV50? Svårt att gå och filma. Där kommer han ju. Snyggt! Här, 2024 års färger. Men det är ju lite så, det matchar lite. Ska vi kolla vad vi har? Ja. Ja, lite. Ja, det är lite poppigare på dem där. Nu, ska du stegra? Ja, nästa. Ja, nästa varv. Heja! Nu har vi på oss här regnkläder. Skorna kanske vi ska byta ut. Kom till rön. Syrran är uppe här igen efter kraschen. Var det den här? Slira på den här skarvsladden. A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I'll make it home. Det händer här då. Det händer här. Är vi kapsen? Det är 20 kilometer i timmen. Kolla här. Om du kör sakta så, då går det som upp för då kanske du kan stegra. Åh, där. Där är det ju någonting. Ja, där är det ju. In där. Nej. Annars släpper jag ner där. Där borta tror jag vi kan ha sett godis grejset. Jag ser det. Ser du det? Men det är ganska långt ditåt. Ja, då ser jag. Ska ni köra efter pappa eller ska ni? Okej. Oj. Han hittar det. Han hittar. Är det en inne? Ja, vi kollar. Där hittar kolla.
tillsammans. Mamma, som min. Klaras godis. Ja, men jag ska dra en liten nice grej här. Den här tröjan, ni har ju sett att jag har haft på mig i det avsnittet tidigare. Den här tröjan finns nu för er att köpa. Det är min alldeles egna. Let's go. Vit, rosa. Kommer finnas fler färger också. Så följ länken här nere i beskrivningen. Så kan du köpa ditt exemplar. Finns både i barn, ungdom och vuxenstorlekar. Det är en riktigt skön tröja det här. Typ blandning mellan casual och funktion. Den har liksom flex. Väldigt andnings nice. Och den är liksom... Ja, den är soft. Väldigt soft. Theo älskar sin modell. Han har barnmodell. Minsta storleken är han. Han är 5 år gammal. Så från 5 år uppåt finns det. Var det gott godis? Kan ju prata igenom den här trailen. Det här är ju en 20-tums offset. Original så gick den väldigt knackigt. Samma batterierna dålig. Så jag köpte litiumbatterier. Vi kan öppna upp. Så, här har jag ett riktigt bra meka. Jag köpte de här litiumbatterierna. 20 ampere. Och gick den riktigt dåligt. Jag hade jättemycket motorbroms och gick skumt. Så då köpte jag en annan controller. En Kelly-controller. Som man kan programmera. Så man kopplar in den här till datorn. Så kan man programmera den som man vill. Nu går den faktiskt riktigt bra. Vi kör länge på de här batterierna. Nu har vi kört en timme. Jag har ju ingenting som mäter volten. Så kolla sen hur mycket det är kvar. Men det är ju spärrat på i kontrollen där. Så det går inte att trämma batterierna. Sen är det ju BMS också i den här. Den här LC-hjul funkar ju perfekt som dämpning. Vi går den bra till? Vi kör den på 30% på vrid. Och 30% på hastighet. Och så har vi tagit ner gasvaret också på den. Och det är bara ställa upp allt sånt här. Det går fort att koppla in datorn. Molles har vi trimmat. Den har ett RC-batteri. Istället för 2 blybatterier. Så den väger typ ingenting. Har ju... Oj, tack. Fan. Ska den gå fortare? Ja. Då gör vi så här. Original så vrider man ju. Bara man har 3 vreden här. Nu måste vi koppla in datorn om vi ska få den att gå fortare. Den ryms exakt där. Hej, hej, Tia. Jag ser dig i spegelbilden. Ser du? Hej, hej. Sådär, nu är vi inne i menyerna här. Ja, då ska vi ändra det. Vi behöver inte följa med. Ska du bygga hopp? Ja. Sådär, då var det klart. Dra ut den här. Ner på datorn. Ut med den. Så, då var det klart. Här har Theo byggt en kick. Wow. Ska du köra in där? Ska du köra sakta och stegra in där och så hoppa i nästa kanske? Den ser väldigt brant ut, kicken. Ja. Är hoppet klart nu? Ja. Vad ska du göra då, Molly? Va? Nej, men jag ska hoppa i det först. Va? Okej. Wow. Ja, du kan köra. Försöker nöta bakbroms. Han bromsar mycket med frambromsen. Bakbromsen! Där ja! Ska du bromsa
färdiga. Sure, funny how you